Jag tycker att jag är en fettklump som min man ska släppa med sig. Alla andra är så perfekta. Och... Fan vad du är läckert. Det skulle jag vilja knulla. Sånt händer. Jag provade fläskkorv en dag här. Ja. Jag tog den mun. Jag fick ta ut det tillbaka. Usch, det var inte något. Det var alldeles för fett. Är det någon som är riktigt elak så säger jag okej, jag är fet. Jag kan göra någonting åt det. Men du är ful. I Mänskligt på måndag pratar vi om övervikt och bantning. Mänskligt måndag 21.00 i TV3. Fråga, vad handlar detta program om? Hjärtligt välkomna tillbaka till Klick. Svar, frågor. Varje fråga som vi kommer ställa har sin utgångspunkt i en bild. Och det gäller att vara allmänbildad. Norman Bates. Newton. Nej. Dacka. Visst är det Dacka? Då du får din trippel igen. Nu kommer en fråga bara för dig. Vad gör du klockan 18.30 varje måndag till fredag? En miljard kineser kan inte ha fel. Tja, åker det Nina. Tja, Nina. Tja. Har du lust att komma ner och ta en fika eller någonting? Hej, älskling, det är jag. Tjena, tjena, hur är det? Hej, det är Julia. Nej, men Julia ringer nu igen. Ja, nu ringer jag igen. ICA kundkort är enklare än kontanter. Denna vecka kan du som har ICA kundkort köpa GD Big Pack i en rad olika smaker till mycket bra pris. Du får hela 2 liter härlig glass för endast 19,90. Ha alltid ett leende i frysen hos din ICA-handlare. You can keep your calls on hold while we're playing here, okay? Bastard. Världens minsta cirkusartist ska nu göra en fantastisk konst på Lambis nya mjuka toalettpapper. Här är Eddie! Erik. Nya Lambi, världens enda boing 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 papper. The king is gone! En baby som försvinner. Very good. En hittelön på miljoner. Och 3 klumpiga skurkar på jakt. I banana. Det gör ont. Det är kladdigt. You spit on me. Det är tufft att jaga en baby på vind. Biopremiär 21 oktober. Det är med statliga företag som är diamanter. Många är fina och värdefulla. En del av dessa företag är nu till salu världen över. Vi är med och köper de bästa. Vill du vara med? Det är klart du ska vara med. Privatiseringsfonden finns bara på Sparbanken.